tyckte bara vi kan ta. Då ska vi se. Hur ligger vi till, Bengt? Det är bara så att nu är det dags att resa midsommarstången. Så välkomna fram till midsommarstången. Så ska vi hjälpas åt att resa upp den. Du som känner dig stor och stark är extra välkommen. Och är du lite längre så är det också bra. Vi behöver nämligen ha flera personer av olika storlekar som är med och hjälper till. Ja, jag tror att ni behöver några till er. Som är med vid flaggan. Vi vill hjälpa till att lyfta stången. Alla flaggor. Alla kransar sitter fast. Vi har också Nackas märke på mitt. Nej. Men ni har midsommar. Jag är glad att ni har midsommar. Och då vill jag säga till er sen som är på gräsmattan att ni kommer att vara beredda att flytta på er lite sen när vi ska bilda ringar här, för det här som vi ska dansa. Nu är det dags! Ska vi ta lite dagstänkta berg kanske? Tätt och dagstänkta berg faller av, som lånat av smaragderna sin färg faller av. Och sorger har vi inga, våra glada visa klingar när vi går över dagstänkta berg faller av. Och sorger har vi inga, våra glada visa klingar när vi går över dagstänkta berg faller av. Det gamla, det kloka Molé faller av. Men är vi förståndiga som det faller av. För vem skulle sjunga om våran den sjunga när vi går det kloka som det faller av. Ja, vem skulle sjunga om våran den sjunga om vi går det kloka som det faller av. La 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 la
nu är det spännande. Bra, det är jättebra med ringen där vid Hugo. Bra hörni, jättebra. Vi måste ha lite stöttor här också. Vilken fin midsommarsdag! Ja, det är många av oss som har längtat efter att kunna få fira midsommar så här igen. Efter 2 år av pandemi så kan vi ses igen. Nu är det alldeles strax dags för oss att vi ska börja med att dansa runt midsommarstången. Och då kan ni fundera på så här, hur i hela friden ska detta gå till? Men vi ska börja med att bilda en stor ring till att börja med. Så ni alla backar lite och så en hand i varje hand. Vi börjar med en stor ring. Så kommer vi göra flera ringar. Härligt. Jag krokar tag i dig. Jag krokar tag lite. Får vi se. Så fort vi får ihop en ring, hörni. Så häng på. Ni förstår ju att det här kommer bli väldigt spännande, hur alla ska få plats. Jag kommer göra en liten kringelikrok här alldeles strax, men så fort jag ser att alla har en hand i en hand i varje hand. Så kommer ni själva få ta ansvar att ni liksom krokar tag. Nu gör jag så här. Nu drar vi. Så häng på. Vi kommer göra en ring innanför här och sen får ni liksom fylla på. Alltså ni är så många så det här går ju inte att räkna. Vi ser det publikrekord. Det här är helt fantastiskt. Här, kom. Här. Gå. Krucka upp här. Så. Och så krockar ni upp där. Och så kommer ni alla lite närmare så här. Och så får vi bara se till att det ordnar sig. Eller hur? Ja, det är fantastiskt hur vi kan samarbeta. Jag har aldrig varit med och lett midsommarleken för så här många människor samtidigt. Alltså mitt hjärta klappar. Det är helt fantastiskt. Okej, är du klar Per? Ja, är ni klara? Det här blir liksom rock'n'roll. Vi börjar med räven raskar risen och jag kommer liksom visa allting härifrån. Så ni får liksom titta på varandra och titta på mig. Det här betyder att det här håller på. Det här betyder att det här. Vi håller inte på med höger och vänster. Då så! Let's go.
dags för prästens lilla kråka. Skulle du åka? Yeah.
sa alla och behövde gå till naprapaten efter det. Hörrni, nu måste vi bara pausa lite. Det är ganska varmt. Men kanske ska vi hem och baka lite. Så då tar vi varsin kabel, så bara står vi stilla. Nu ska vi göra en liten ramslek som kanske många av de små barnen kan. Okej? Okay. En kabel, så gör vi så. Baka, baka, liten kaka. Rulla, rulla, liten bulla. Ringla, ringla, jätte kringla. Skjuts in i ugnen. Är den snyggt? Härligt. Då har vi vilat oss lite, för nu har vi en sång som heter Enbärsnår. Det betyder att vi ska göra olika saker varje dag. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. I den gamla sången så är det mycket så här, man ska städa och man ska diska och man ska putsa fönster, och det är väl tråkigt att göra liksom afton. Så då tänker jag så här, så går vi runt kring ett enbärsnår, enbärsnår, enbärsnår. Så går vi runt kring ett enbärsnår, tidigt en måndagsmorgon. Så gör en vi när vi leka och leka, leka och leka, leka och leka. Så gör en vi när vi leka och leka. Jag tänkte lära er, så ni kan sjunga hela sommaren.